Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en månadens favoriter. Och det här är helt enkelt en video där jag pratar om saker, framförallt smink, men andra skönhetsrelaterade saker som jag tycker är superbra och som jag har använt super mycket den senaste månaden. Jag har använt en del saker som jag tyvärr inte kan prata om än, för att mina videor har alltid en liten delay. Jag har suttit i några jury för några grejer och sådär som har blivit verkligen favoriter, och de får inte jag prata om först det är färdigt och lite sånt där, ni vet. Så jag kan helt enkelt inte prata om alla mina favoriter, men jag har ändå lyckats hitta en hel del grejer. Och jag har försökt att ta som sagt nya saker som jag kanske inte har pratat om så mycket än. Men det första som jag vill prata om, och då tänker ni, det är inte så länge sedan du testade den här på din kanal, men jag har använt den här jättemycket. Och den videon var liksom typ en veckans delay på, om ni förstår. Och det är det som jag har på ögonen, och det är James Charles och Morphe-paletten. Den ser alltså ut så här för er som inte har sett den. Jag har gjort en video på den här, så vill ni se den så får ni kika in den. Jag ska försöka komma ihåg att lägga den i cardet här uppe. Jag vill säga så här, James Charles är inte, jag följer inte James Charles. Jag klickar ibland på hans video när det kommer upp i flödet, framförallt när jag kollabs med människor som jag tycker om, till exempel Tati och sådär. Jag tycker att han är helt ok och han är duktig liksom. Men jag kunde inte låta bli den här regnbågspaletten som ni förstår. Jag har använt den här så mycket. Min åsikt har inte ändrats direkt speciellt mycket sedan den videon. Jag tycker om den, jag tycker att det är värt det. Men det är inte en måste-palett, och har du inte råd eller inte känner att du behöver en till regnbågspalett, så kommer du liksom inte, kommer du liksom inte att sakna den. Jag har den på ögonen idag, den här turkosa som är längst in här bara, det är, och under ögonen, det är Zulu Palette. Men hur som helst så älskar jag den, jag tycker att den är jättevärd priset. Alla skuggor är inte jättebra. Den lila bland annat som jag använde i den videon, vet jag, när jag testade den första gången, och som jag har i mina yttre vrår, de är okej. Jag tycker om lila skuggor, men jag har svårt att hitta bra lila skuggor, och jag tycker verkligen att de här har gjort det bra. Så bra jobbat för Morphe. Bättre skuggor tycker jag är de blåa, jättefina. Gula, orange, röd, superfina. Verkligen så. Men det finns väldigt mycket brand också som gör väldigt fina. Jag har använt mer eller mindre, jag pratade precis om det här med Cakeface Cam, ni vet Millis, när vi satt skypade förut. Jag har använt alla färger nu utom de här stora, jag har använt den svarta och den vita. Sen har jag kanske bara doppat mina fingrar någon gång i några av de andra skuggorna, men jag har använt mer eller mindre alla nu. Och jag tycker jättemycket om den. Gillar man färgglada färger så tror jag att du kommer tycka om den. Den är lite speciell att jobba med, men den funkar på sättet som jag gillar att jobba med. Så det är lugnt. Och jag ska lägga bort den här för den är så stor så den får plats framför mig. En annan sak då som jag verkligen har gillat, jag har testat ungefär den här sedan december, början av december kanske, jag vet inte riktigt när jag köpte den. Och det här är P. Louise Base, och det här är en super favorit, speciellt i kombination med James Charles. Ni vet kanske, om ni har följt mig längre, att min Holy Grail Primer är det här är alltså MAC Painterly, MAC Soft Ochre Paintbot. Och det är en jättebra bas, och jag gillar fortfarande jättemycket, speciellt om jag ska göra lite typ enklare sminkningar eller lite mer neutrala sminkningar. Men P. Louise Base alltså, det är en helt magisk produkt. Det är alltså en ögonskuggsbas som är till för att den ska vara kladdig och man ska packa på skuggorna och verkligen få en sjukt pigmenterad skugga liksom. Så I love it. Och jag har beställt, jag ska bara sträcka mig, jag hade inte tänkt visa dem. Jag har beställt dem här. Det här är Revolutions Cut Crease Canvases, och jag har köpt en i vit och en i den vanliga färgen, eller man säger, min vanliga färg. Och det här ska tydligen vara en dupe, så om ni vill se en video om de här, let me know. P. Louisen är lite jobbig att beställa för att den finns bara på P. Louise egna hemsida. Det är en brittisk sida, så det är i alla fall ingen tull och så. Men frakten kostar lika mycket som en sån här produkt. Så försök kanske gå ihop några stycken om ni ska köpa. Men vill ni se en dupe video, jag har som sagt inte testat de här än, så let me know, så kan vi se hur de applicerar. För övrigt så hade jag beställt ett fullt ansikte, eller ett fullt paket med Revolution grejer. Sen släppte de här glittergrejerna, du vet, i två sidor, som är typ Huda Beauty dupesen typ. Och då kunde jag inte låta bli, så jag har beställt dem också, så jag väntar på dem. Och så fort de har kommit så kommer en Revolution video. Men vill ni ha en speciell video med de där baserna, let a girl know. Någonting annat som jag har på ögonen som jag måste säga, jag vet inte hur mycket jag har pratat om de här. Det här är mina absoluta, alltså stylemässigt, om jag bara får välja en enda style ever just nu, så är det här mina favoritfransar. Det här är Lia Hanna Lashes, och det är de jag har på mig, och det är i färgen, eller i stylen, Octavia. Och jag fick hem två par fransar för ganska länge sedan, och jag har använt skiten ur det här paret. Jag har också fått Amber, men
Alltså de fransarna är borta, jag vet inte vad de är. Jag tror att det finns en risk att Harley har snott dem någon gång. Och Harley är min hund, för er som inte vet. Så det är ett synd, men de här Octavia är mina favoriter. De är stora, jättefluffiga utan att vara plastiga eller tunga, utan de är bara jättefluffiga, de känns inte ens på ögat. Jag älskar dessa, och jag pratade också precis med det då när jag skypade och sminkade mig med Millis, att jag är lite sugen på att beställa dem, för de kostar bara 119 kronor, vilket är fenomenalt bra på någonting som är så, som ser så lyxigt ut liksom. Sedan vill jag prata om någonting som jag sällan pratar om på min kanal, som jag borde prata om. Varje dag, med noll undantag, använder jag SPF 50 i mitt ansikte. Alltså, är jag dösjuk, ni vet, och ligger hemma magsjuk och inte ska lämna hemmet, då kanske jag struntar i det. Men ni förstår, varje dag utan undantag använder jag SPF. Och det här är den jag använder nu, det är Shiseidos Urban Environment UV Protection Cream Plus. Det här är den bästa SPF:en jag någonsin har testat. Jag var nere på Parel, som är en butik här i Kalmar. De har lite så här finare märken, de har Elf och sådär också, men det är lite, det är en väldigt mysig butik med väldigt, väldigt trevlig personal, som jag älskar. Jag brukar försöka handla där om jag kan det, för att det är så här kul att stötta en riktig butik än bara en webbshop liksom. Men det här är i alla fall Shiseidos SPF, och den här fick jag, jag tror att tjejen heter Emily. Hon är så himla trevlig. De har för övrigt Dermalogica ansiktsbehandlingar och sånt, om ni vill gå och titta, om ni bor i Kalmar eller är förbi sommar eller så, så gå jättegärna in. De är på Storgatan liksom, inne i stan. Och den här i alla fall så himla bra. SPF har inte den, så att den får min hud att bli, att den krackelerar eller typ så här, det blir små små klumpar, eller ger mig jättemycket finnar. Ingenting har hänt än så länge. Jag har använt den här ungefär 2 veckor. Någonting sånt, ungefär 2 veckor. Och den ser fantastisk ut på mig. Jag gillar den jättemycket. Mitt slutgiltiga beslut är, eller är liksom inte taget här, men det lämnar en väldigt återfuktad bas utan att kännas tung. Den luktar inte överdrivet mycket SPF. Smidig flaska, 50 ml. Ganska dyr, men inte jättefarligt. Jag använder ungefär så här mycket, kanske hela mitt ansikte. Alltså typ ungefär som en dagkräm. Och som sista steg i min hudvårdsrutin, och jag gillar verkligen den här från Shiseido. Och när vi pratar om hudvård, så har jag några hudvårdsgrejer till. Och den här har jag pratat om lite, jag vet inte, jag tror inte, jag spelade in en hudvårdsrutin för en vecka sedan ungefär, och jag har inte lagt upp den än, tror jag. Jag tror att den kommer senare i veckan eller början utan nästa vecka. Och det här pratar jag om där i, och det är Dermalogicas Intensive Moisture Cleanser. Oh my god, det är länge sedan jag hittade en ny rengörande cleanser som inte är ett balm eller det vet en olja som jag brukar använda, alltså utan en rengöring. Och den här fick jag på Daisy Expo från Dermalogica då, och oh my, oh my, vad bra den är. Alltså den är, jag kan, nej, ni kan se den hudvårdsrutinen sen, den kommer. Den är typ som en blandning mellan en tvål som inte löddrar, för den använder inte jag på mitt ansikte, och en mjölk. Jag vet inte riktigt vad de säger att det ska vara någonting, det står bara att det är Intensive Moisture Cleanser. Jag vet inte vad de säger att det ska vara, det står bara Light Creamy Cleanser. Men alltså det är lite som en blandning mellan en mjölkcleanser i alla fall, och den känns nästan, när du applicerar det i ansiktet, som en dagkräm, alltså den är liksom krämig eller vad man säger. Och den är bara så himla bra. Jag älskar den här, jag har redan hunnit använda den ner hit, I'm so sad. Dermalogica är inte billigt, men jag älskar det. Shit, det här är första jag testar från Dermalogica, och I love this, alltså shit, jag har blivit så kär här. Jag använder ju vanligtvis någon typ av olja eller någon typ av första stegsrengöring, och sedan använder jag en sån här typ av rengöring, och min favorit har varit Purity. Men jag tycker att den, Purity från Philosophy, men jag tycker att den är jätte, jättebra, men den här strippar inte min hud alls lika mycket, och den får bort nästan mer smuts. Så jag tycker jättemycket om den här, rekommenderar den till alla som är torra om man vill ha en bra rengöring som inte torkar ut huden. Sedan vill jag bara slänga in det här, Morphe's röda, det här är contoursvampen, ni vet att den är så här, ni får se på hemsidan. Det här är en sjukt bra svamp, jag tyckte först att den var alldeles för hård, att den liksom, nu är inte den här blöt, den här är torr, jag har använt en annan svamp. Och den, jag har för övrigt använt de här. Det här är mina mikrofibersvampar, det kommer en video om det också förresten. Men i alla fall, jag gillar den här jättemycket. Jag var skeptisk för att jag tyckte den var för hård, men den applicerar produkt super fint. Så jag pratade lite om den i min Morphe när jag testade deras nya foundation, concealer och puder. Och jag gillar verkligen den här. Sedan fick jag bara, det är bara en vecka sedan ungefär, men jag måste ta med den för wow. Det här är Avene, eller Avene, jag kan inte uttala detta. Deras nya läppbalsam i alla fall. Och jag har ju, om ni har tittat på mina videor förut, så vet ni att jag har väldigt mycket av det här märket i mitt makeup artist kit. Och det är ju för att jag
vill ju inte chocka någon av mina kunder med massa så här, alltså lukter och dofter och sånt här. Och det här märket är väldigt snällt, inte så mycket skit i sig och så. Och jag fick hem ett litet pressutskick på den här, ett micellärvatten och en deras så här vattenspray typ, som jag båda älskar. Det lilla jag har testat, love it, kommer prata om dem mer säkert sen. Men det här läppbalsamet, amazing, 10 ml, det kommer i en sån här liten grej. Jag sätter på det här morgon och kväll när jag gör min hudvårdsrutin, så bra, så bra. Sedan tänkte jag att jag skulle prata om någonting som jag också fick på mässan. Och det här pratar jag också mer om på i min hudvårdsrutin. Det här är i alla fall Anne-Marie Börling Natural Beauty Two Face Hyaluron Shake. Det här är alltså ett serum, kan man väl kalla det, en shake är det, men det är som ett, jag använder det som ett serum med jättemycket fukt i. Om jag låter den, nu skakar den här, obviously shake, men ni kommer se att den delar upp sig lite. Det är någon typ av olja i den här också. Snacka om fuktboost till mitt ansikte. Jag älskar den här så himla mycket. Den är plumping, rehydrating, regenerating. Ni kommer älska den här oavsett er hud, ert hudtillstånd. Om ni är torra, oljiga, whatever. Det här är en fruktansvärt bra produkt. Rekommenderar till alla som vill ha lite extra fukt. Sedan tänkte jag att vi skulle prata bara om en liten favoritdoft just nu. Det här är den som jag använder jättemycket just nu. Det här är The Body Shops Moringa. Har ni någonsin varit på en Body Shop? Åh, så vet ni hur en moringa luktar, tror jag. Det är en blomma, det är en väldigt blommig doft. I love this. It's amazing. Och jag tänkte bara att jag skulle slänga i den. Ni ser ju här, den här köpte jag bara för någon månad sedan. Typ när jag började på Body Shop. Och nu så, 1 november alltså. Så nu har jag redan gått ner närmare halva. I love this stuff, den luktar så gott. Jag brukar prata om att Paco Rabanne är min absoluta favorit parfym, men det här är två helt olika parfymer. Den här är blommig och söt och väldigt intens, jag gillar den super mycket. Sedan tänkte jag att jag skulle prata om någonting som jag inte tror att jag pratar om, för att jag gjorde ju inga månadsfavoriter för december. Men jag köpte den här då, jag kommer inte ihåg när jag köpte det, det var i alla fall innan jul. Och det här är Hourglass Limited Edition Ambient Lighting Palette i Unlocked. Jag har använt the crap, the bejesus out of this one. Shit vad glad jag är att jag köpte den här. Två perfekta rouge, en superintensiv highlighter. Jag vet inte hur mycket ni ser nu, men så intensiv. Två setting powder, eller finishing powder, och en bronzer. Bronzen är perfekt färg. Det här är min perfekta palett. Jag älskar Hourglass, vi har pratat om det förut. I love that stuff, jag tycker att alla borde titta på Hourglass produkter. Det är dyra grejer, men produkterna är bakade och de håller forever. But this is amazing. Så jag kan inte låta bli att ta med den här. Och det är en helt fenomenal palett. Och jag har använt den så himla mycket. Jag har lite fler favoriter, men vet ni vad, jag tror att jag sparar dem. För att det kommer en favoritgrej ganska snart på kanalen. Ni kommer se, jag ska börja en lite ny en kanalserie som kommer så småningom. Men tack så mycket för att ni tittade idag. Jag hoppas att ni tyckte om mina månadsfavoriter, även om de inte var supermånga. Vad har varit dina favoriter? Är det något speciellt du tycker att jag ska titta på eller vill att jag ska testa? Skriv det här nere så jag får all the detaljer så att säga. Ha en jättebra dag, tack så mycket för att du tittade. Och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!